som vill? Till slottet. Till slottet? Det är en borg, va? Vad sa du, Magnus? Slottsruin är det. Slottet. Kan du berätta lite historia här nu då? Du har ju varit här typ tre gånger med oss. Vi har ju typ brann ner någon gång där. Och... Vilket årtal? Det kommer inte vara. Nej. Nej, det är helt okej. Sommarhus. Sommarhus. Ja, det är ju inga arbetarklassen här ute riktigt. Så vi kungen har ju sitt sommarhus längre ner där. Men vad hände liksom med kylan? Vi åkte rätt in i värmen här med långbyxor på oss idag. Det är så, vi skulle nog köpa ner till Köpensvik istället. Det här verkar vara lite solsäkrare. Ja, helskott alltså. Det är nästan... Ja, det var gött med långbyxor kände man ju nu. Ja. Vad tog resten av barnen och pappan vägen? Ja. Ja, men vi ska i alla fall då gå in här idag. Ja. Och kika runt lite. För det har vi gjort förut och det är alltid lika kul faktiskt att gå ut. Vad tycker du, Evelina? Helt okej, va? Och sen ska vi ha med äta egen matsäck i gräset. Och ni kommer hänga med lite grann. Nästa gång ska vi ha porch. Ja, det kunde vi faktiskt haft idag. Men det var faktiskt inte så på väderleksrapporten, så skulle det vara 18 grader och mulet liksom. Ja, man kan ta med sig mycket grejer som helst. Men jag tänker att vi överlever, för vi har liksom inga tröjor uppfyllda mamma. Men var tog pappan vägen? Nej, eller ner mot andra sidan. Ja, ja. Har ni hittat någon kaka eller? Vill du köra mankar? Novali, är det läskigt? Hallå! Novali, är det läskigt? Kom fram! Vi kör! Massa hålor ju. Sluta! Det är inte roligt. Är du inne på skrämmartajmen nu? Ja, det är roligt faktiskt. Eller för, nej, jag skämtar bara. Det var typ förra året. Men vi kan gå ut här vid trappan. Vad har de byggt här ute? Kolla. Nej, det var här, ja. Kan ni titta på mig då? Om inte han är bra. Ja, kan man säga. Så still och se en cool grej. Är det roligt, Felicia? Pappa, har du blivit inne i modet, eller? Det här är historia. Instoppad tröja. Ja. Det här är historia. Kan ni få en sån kul någonting? Ja, historia, denna delen har jag inte kommit in på än. Nej. Kan du fråga din fröken om skolan här, vad som hände här uppe egentligen? Jag vill ändå fråga. Nej, den ska vi komma. Jag tycker inte varför. Den ska skriva. Ta ner pappret då. Ta bort pappret. Bild. Jag har det. Åh, nu höll du på att ramla. Vad är tur att hon är? Mamma. Mamma, på den sidan krigade de väl?
Ja, vi var hungrig. Kan du få berätta en gång som vi gjorde ett annat år? Ja. På den gräsmattan. Det var väl där de krigade. Vad sa du? Men på den gräsmattan där, där krigade man. Krigade man där? Ja, men de tog väl in ett annat lag och så krigade. Ett annat lag? Vad ska man säga? Det var där de hade börden. På lördagar. Tror jag. Men det är coolt. Här har vi museet. Häng med, det blir spännande. Kom igen tjejer, det är ett museum. Wow, supercoolt, wow. Skithäftigt. Ja, det här alla skrifter på väggarna tycker jag är coolt. Här nere bagarstugan är detta på 1300-talet. Bagarstugan, de gjorde mat här nere på 1300-talet. Vet du det? För det står här på tavlan. Och då hade de öppen spis med bakomvarande bakugn. Och då hade de det här nere för att då steg värmen uppåt också. Så att de kunde få värme. Ja, det här är sånt de har hittat. Ja, det är spikar och krokar och allt sånt var ju handgjort för. Voilà. Kungligheterna. De ser så arga ut. Det är ju andra hållet man går in i. Ja, det är speglar. Men här är också en skrift. Kungliga namnteckningen. Människans vilja att bevara minnet av sig själv genom namnteckningar och klotter är lika gammalt som skrivkonsten. Karl skrev sitt namn i slottet troligen 1698, då vet vi att han vigdes på Öland. Ja. Så här kan vi se sina årtal. 1984, 1793, det är rätt länge sedan. 1699 har vi här. 1699. Det är rätt gammalt. Men jag vet att hela trappan upp har ju såna skrifter. 1871 Helge. Där uppe. 1999, 1943. Ja, jag kommer. Kommer ni, Novis? Ja. Titta. Ja, så här gjorde de ute på borggården förr. Där hade man inga skjutvapen och sånt tror jag inte, utan det började med pilbågar och sånt. Du ser att han där uppe har ju... Han har pilbåge. Ja, pilbåge, ja. Ja. Kasta sten gjorde de här. Ser du längst upp där? Ja, det är den bilden vi såg. Mamma, han ligger där i död. Ja, han har tappat hjälmen i alla fall. Nej, men det var inte alldeles. Tänk om den här It hade kommit upp där. Det är någon som gråter där nere. De är inte det. Man ser ju liksom att de har... Alla undrar om det är It.
sa pappa. Nej, det står X. Då börjar han på X. Som Sebastian. Tänkte du rädda han Sebastian eller? Jag får akta oss, det är fler. Kommer du novis? Ser du novis där bak? Undrar vad de hade här? Ja, men det är för att släppa in ljus. Jaha. Och så ser vi soliden där borta. Där har vi också varit. Är kungen de här nu? Ja, just det. Det måste vara. Ja, ute på parkeringen är ju det. Fast det där inne på själva slottet så ska väl flaggan vara hissad. Sebastian, det här är ju här av en anledning, vet man inte ska gå bakom det. Nu går vi! Tåget är mamma! Ja, tåget ja. Vad är det för? Ja, det ska vi göra snart. Det var här uppe de stod och kollade i borgen. Gick vakt på nätterna. Om någon kom så blev det krig här uppe. Duckade de här bakom. Jag vet att det var vakter. Därför det var så. Det har man ju sett på film. De gick ju vaktposter här. Finns det film? Men olika filmer har man ju sett hur de gjorde. De får krig. Med krig i borgen. Ja, vi kan absolut kolla fram någon bra film som ni kan få se hur det funkar. Du, vi backar. Kom! Det är spindlar där inne. Nemo. Har vi med oss Novis där framme? Jo. Mamma, vi ska väl inte gå ända till toppen? Nej, det ska vi inte, ingen lyssnar. Är det någon fånge där inne? Gråter han? Alltså inte där de är. Utan längst. Nej mamma, det är en tjej. Nej, det är en tjej. Det är en tjej. Ja, det är bra att du säger det nu när pappa har gått iväg med en unge. Ser ni fången där nere? Nej, jag ser den. Hon är bakom mig. Mamma, jag såg henne. Mamma, jag såg henne. Henne. Är det kul? Är den svår eller? Nej, den är jättelätt. Kolla mamma. Sen så ska jag göra den här igen så kan vi se hur jag gör. Vad är Novis då? Där är Novis! Är den läskig? Oj, oj.
Jag vill ta bort luggen. Du kunde ju alldeles själv. Här? Fast där får man inte gå. Man går ner här. Här går man. Lovis, här. Den Ina är. Oh, där var det tur mamma var bakom. Ja, Felicia, ja. Jag kollar i kameran. Så här ser det ut då när man ska ha den här årliga fotograferingen här, va, i Borgholm. Då får det inte vara massa folk i vägen och så ser jag, vet du. Alla ska vara skärpt och glada. Ja. Ska du ha den liggande så eller? Ja. Får ni ett fint videofilm. Nu har vi ett ställe kvar och det är högst upp i slottet. Lovar ni Miriam och Bobba ska hit? Nej, de är här. Så att nu tar vi de vilda gossarna och så går vi dit upp. Sen är vi så trötta så då åker vi härifrån. Varför vädret ser inte så bra ut? Nej, jag är nog mer att min hjärna är som ett russin. Vet du vad? Nu ska vi gå upp i tornet. Jag börjar faktiskt också bli trött. Sebastian, hur många gånger har jag sagt ditt namn idag? Ingen. Nu ska vi gå högst upp i borgen. Ska ni följa med så kommer ni nu. Nej, jag hörde inte. Nej, det märker vi. Lovale, nu går vi upp. Vi ska gå upp nu. Vi ska gå upp nu. Vi ska gå längst upp i borgen. Sitt ner då. Är det där Carl Gustavs? Nej. Längst upp i borgen. Vänta, med Emilia. Vad trevligt. Är ni med? Ja, då får inte vara en brorsan vara med. Först Emilia och sen jag. Du kan vara med en gång. Du kan stå bredvid. Ska du också vara här? Alla barnen kan stå där då. Åh, är ni redo? Inte framför då. Så ja. Och så Felicia. Titta på mig. Titta på mig. Är liggande med? Titta på mig. Är ni med? Hallå, jag ser inte Novali nu. Som vanligt. Alltid gossarna. Japp. Det är så här man gör en proffsig familjebild. Ska du vara med nu då? Sista. Nej. Så, ja. Ska vi se om tjejerna är lika stökiga? Pojkarna går bort från stolen. Men mamma, sen är det jag och Alex. Så, Miljan går bort. Nu är det tjejernas tur. Mamma, sen är det jag och Alex. Så, är ni med nu då? Ska vi se om det är lika stökigt när ni gör? Annars kan ju ni pojkar ta lärdom om hur man gör utan att gapa och skrika. Okej, okay. Är ni med? Wow! Thank you.
ni hittat ännu en stol? Är det bild här med nu då? Du gör sönder den. Åh, herregud. Vet ni vad? Nu ska vi gå ner till pappa. Och så ska vi åka hem. Åh, du är så kortfattad det här. Ja, men nu är vi avslutna. Fast jag lyssnar jättebra. Nej, det är inte fast jag har gjort. Nej! Yeah. Oh. Är det här någon låg där? Nej, de låg i stolen. Ja. Borgholms slottsruin. Fantastisk plats. Vi har varit där flera gånger. Men man ska tänka på att om man har många barn så har man att göra. För det är en miljö. De älskar att springa, klättra och inte lyssna. Och känna historiens vingslag i veckan. Vi har även ätit här med matsäck. Det finns massa fina platser att sitta på och äta. Men som sagt, där borta. Och det är lite stressande för det är så många ställen man kan ramla ner på här. Alla de här fönstren, nu ramlar en hål, som inte har något skydd. Du kan ramla rätt ut där. Så jag är jättenojig med den här höjden här med barn som kan klättra. Även om det är väldigt fint. Så nu tar vi oss ner till bilen och pappan. Som väntar med vagnen där nere. Ja! Kommer du?